dette er den første bilturen 1980. Det er den 9. juni. Och jag har min lediga vecka. Jag har haft en 4-5 heta dagar. Vi börjar nu och det var ganska varmt i Göteborg så jag körde ut idag. Mulet visserligen och lite regn har kommit på vägen hit upp. Man befinner mig nu en bit ifrån Dal Syd på 164-ans väg. Korset som jag har ritat är närheten av väg 172. Och jag kommer ifrån Bäckefors. Efter jag har varit i Mellerud först, köpt lite mat på Konsum där. Jag tittade på graven så var jag exakt som vanligt. Nästa gång får jag väl ta med mig några kanske blommor, eventuellt några pelargoner. Sätta ny där så de märker att man är där. Nåja, efter Bäckefors så fanns det faktiskt en bra plats cirka en kilometer från Bäckefors på höger sida av vägen där. Av vägen. Och i fortsättning kan jag ju ha det i minnet. Jag har tagit med mig radion här nu efter sjuan. Prova mottagningen och den går fint på kopplingen till batteriet. Jag har hängt upp en tråd i trädet i närheten här. Jag har druckit kaffe där nära Mellerud. Det gjorde jag på det gamla stället där. Sen körde jag upp den här vägen som gick till Bäckefors alltså. Och så är det mera hit. Klockan är 5 och jag har ätit. Jag tog fiskbullar och potatis som jag hade kokat hemma. De tog jag med här, skalade av dem här och la ner dem i pannan tillsammans med fiskbullarna. Och det gick alldeles utmärkt. Och några mackor också. Som sagt var, jag tog ingen mjölk med mig idag. Jag tänkte det kanske dricka bra med kaffe. Men jag känner här att det skulle vara skönt med en kopp mjölk nu i alla fall så här efter maten. Det ska inte vara så dumt. Innan så gick in och middag du när jag körde hit så att jag lyssnade på ytterrepiten. Ja, det gick ju fint det där. Det var på 2 meter alltså. Och jag lyssnade på den här Cumulus-apparaten som jag har köpt. Och den stod på bildtaket helt enkelt. Och den nu fungerar alldeles utmärkt. Ja, den lilla pausen betyder att det är den 10 juni idag. Och det gick väldigt fint att sova den här natten. Det var inte så varmt på kvällen sedan. Jag låg och läste till klockan var närmare 12 och det var fortfarande ganska ljust här omkring. Jag kunde se både buskar och föremål runt omkring mig här i ljuset som var. Men det gick bra att sova i alla fall. Jag vaknade så där vid 3-tiden och då hade jag 13 grader i bilen. Och jag behövde inte alls ha några extra värmeplagg under natten. Jag gick upp klockan 7. Jag har plockat ihop grejerna här. Och jag tänker väl att köra bort till Bengtsfors åt det hållet. Och handlade på Konsum eller vad det var. Om det var Ica kanske. Jag ska också växla en hundring där så jag får lite tior till automaten. Och samtidigt så fylla på vatten. Jag hade göken för en stund sedan. Men han har tystnat nu. Jag har också sett en hel del vitsippor här ute i terrängen. Så
Så att det är tydligt att sommaren inte kom in på fullt allvar, utan det är vårens sista tid som går just nu kanske här. Ja, jag körde vidare i morse till Bengtsfors. Jag fick bensin och en ny Konsum och köpte mjölk, en liter lättmjölk och sen en sån här soljuice som man har det. Och den är ganska fin och lite syrlig och bra när det är varmt, tycker jag. När jag kom dit så, ja, det var ju lika vackert och trevligt som förra året, men platsen där jag legat, den var upptagen, tyvärr. Och då tagade jag den andra platsen som fanns i beredskap där. Och det är fint att kunna markera där man har varit och så man kan åka till ett nytt ställe då. Så jag körde upp till Tanums hede där jag nu befinner mig. Och jag har stannat till här och klockan är väl 5:20 skulle jag, tror jag. Solen är uppe lite grann då och då. Det kommer lite vita moln för. Och det är bara bra att man får lite växling. Jag lyssnar på radio, där är tennis. Det är Davis Cup här i Åstad. Och nu är det matchen emellan Kjell Johansson och sen ut Eberhardt, en västtysk. Jag ser hur det går så småningom. Ja, jag får säga några ord till bandspelaren här. Det är då den 11 juni. Och jag tänkte att ticka hem nu då. Klockan har blivit 8:20. Och jag är inte riktigt klar för att köra. Jag har några små saker, kaffe, kittels jag kanna lite när jag kan packa in den och så vidare. Jag lyssnar till fåglarna här. Jag har hört flera gökar som har varit bort i fjärran. Och solen är uppe och det verkar bli en rätt så varm dag idag också. Så därför tänkte jag köra iväg lite tidigt om det går. Jaha, och det var den bilturen. Ja, så har vi då måndagen den 7 juli. Och i morse så gjorde jag diverse saker. Jag köpte en blazer och ett byxor som jag fick på köpet nästan. Kappahls. Jag hade lite postärenden också och på förmiddagen, så att jag såg att dagen hade knappt börjat. Så jag tänkte jag köpa ut ett slag. Så att jag packade mina 3 baggar. Det är ju en för matvaror, en för kläder och sånt där. Och en bag för lite radiosaker som jag har, och böcker bland annat som jag har att göra ikväll. Så jag körde söderut. Jag körde förbi Varberg. Och när jag kom till Falkenberg då så vek jag på till vänster 150. Jag tänkte köra till Laholm, men jag tyckte det var bra drygt att köra eftersom klockan var så mycket. Ja, jag kom till Torup med lite kafferast strax före där. Och jag körde till Tuteryds camping som jag kallar det här. Det är ju 1,5 kilometer från Tuteryds kyrka på höger sida där i en skogsväg. Triangelformat märke. Det jag kör in då. Och här är sig likt faktiskt. Det har ju blivit sommar här också, tycks det. Det är lugnt och fint just nu. Det har åskat tidigare idag, med regn har det varit.
Men som sagt var det är inne så här mitt på högsommar, mycket varmt och sen blir det då åska och regn på slutet. Så det är man nästan van vid. Nu ska jag i alla fall sätta på lite kaffe. Det ska bli skönt. Jag ska ta och röra på benen också i slag. Emellan Falkenberg och Torup, ja. Det var en hel del avtagsvägar på sidorna. Jag kunde ju bara kolla i ett par stycken, men de var inte lämpliga. Men jag är säker på att det finns flera av dem som duger fint. Men bara jag lite tidigare ute. Jag har kört 24 mil idag. God middag. Klockan är 20 minuter i 6 på tisdagen. Och det hela gick ju enligt planerna i morse. Jag sov till 8:30 faktiskt. Det är verkligen skönt. Det är lite tröttsamt att köra så där en hel del. Jag körde ju ifrån stan 2. Vi var framme vid 7:30 tiden faktiskt på kvällen. Det var det att jag hade stannat på vägen och undersökte en massa platser och då blev det avbrott givetvis. Så ska man gå runt och titta och så där vidare. Nå ja, jag visste ju i alla fall var jag hade min plats där och den var ju fin. Och här är det fint, klockan är som sagt var 26. Jag var inne i Åsby. Efter det att jag hade bestämt mig för läget här och jag köpte lite mjölk där, jag köpte lite rökt medvurst, lite inlagda päron och en chokladbit det jag har fram på kvällen. Så att jag har ju tid på mig nu och lagar jag lite mat. Jag tänkte ta den potatisen jag tog mig hemifrån och värma upp. Det var färska potatis. Och jag får väl ta fiskbullarna, tänker jag. Med inlagda päron efteråt då. Tyvärr så glömde jag rakapparaten hemma i Göteborg. Och därav följer att jag icke har rakat mig idag. Så att jag får väl försöka hålla mig ifrån närmare bekantskap med folk. Men det ska man väl inte vara rädd för så som folk ser ut nu för tiden. Det är ett skägg mer eller mindre, det är ingen som tänker på. Ja, nu är vi onsdag idag. Och för att börja från början så var det lite knackigt igår med sömnen. Jag låg och läste i etapper. Men jag kände mig inte sömnig. Det kanske berodde på att jag sov så länge tidigare på dagen. Jag gick inte upp förrän framåt 9-tiden. Och det är nog i senaste laget för att man har ju inget direkt arbete för sig. Nå ja. Och så var det då knotten förstås som var ganska besvärliga. Jag upptäckte ju inte att jag hade följt med knott in i bilen. Och det gjorde ju det att det blev lite irritation med de här små nyperna som man ständigt hade upp i skallen. Och innan med det andra så att jag kom inte i sömn förrän vid 2-3 tiden. Men sen sov jag ut till 7:30. Och det hade börjat regna under nattens lopp. Så det var vått och jag satt inne i bilen och plockade ihop sovsäckar och så. Och jag tänkte kanske ta lite kaffe först, men det var bara för blött. Så att jag körde därifrån och tänkte jag ta väl det närmare om någon timme när jag har kommit till en lämplig plats. Då borde väl regna ta upp här, tyckte jag. Ja, i alla fall jag
körde en bit, men jag körde till Markaryd. Och omkring där så tog jag in matpåsen i bilen och tog man några smörgåsar inne i bilen då. Och kaffe, det brydde man inte om, och det var för vått förresten. Och sen körde jag då ifrån Markaryd och väg 117 framåt Halmstad. Och ifrån Halmstad så var det ju bara raka vägen till Göteborg. Klockan var 7:15 när jag körde ifrån rastplatsen där jag legat. Och nu klockan 12 precis så är jag på Slottsskogsvallen. Jag har stannat där vid parkeringen och plockat ihop lite grejer. Ja, det är en annan sak i sammanhanget. Är man ute på sommaren så där åker under varma dagar. Och man kanske svettas en hel del. Så får man inte glömma och dricka lite salt emellanåt. Annars känner man sig ganska så urlakad och vissen så småningom. Ja, detta är torsdag. Jag gick upp 7:30 ungefär. Tänkte jag skulle köra bort till jobbet och titta lite in under. Jag var ju på en sten där under gårdagens övningar. Jag skulle vända på en väg där så att jag kom tillbaka igen på en skogsväg. Jag gjorde det. Träffade Floberg där, han hade ju kommit hit, och så vi drack kaffe också. Men jag hade uppe bilen på bryggan, och jag tog lite med skiftnyckel och rättade till en plåt där det var inte något värt ändrat. Och jag försökte också dra några bultar där under, men det gick dåligt. Och det här oljesipprandet, det höll i sig fortfarande, så jag får väl ta och ringa in imorgon Frida och få en tid för det där, om jag kan göra någonting. Sen då i baksätet, det var ju någonting som stack upp i en fjäder och det hade jag loss. Och rättade till den här fjäderbiten, så jag hoppas att det inte ska störa i fortsättningen. Det kan ju vara värdefullt att ha sitsen helt i fullgott skick om man skulle byta den på något sätt. Jaha, det var mitt veckarur som jag har tagit med mig. Ute i grönbete idag, fredag. Det kan ju vara lite hemvant med klockan som man brukar ha bredvid sig andra dagar också. Nåja, jag körde hemifrån idag. Jag var inne hos Saab först och visade upp det här med motorn. Men det var inget som kom på växellådan, det konstaterade han. Han öppnade på den där möttern och tittade efter. Och han, den här verkstadsmannen, han sa att jag skulle komma nästa vecka, så skulle de kolla närmare vad det var. Idag hade de ingen chans i alla fall. Jag körde iväg, klockan var 3. Och jag körde upp vägen mot Trollhättan, 45an alltså. Jag körde upp till Uddevalla och genom tunnlarna, det som är ganska intressant att köra igenom det. Det är lite nytt och ovanligt ännu så länge. Med belysning och sånt där inuti. Jag körde upp vidare till Svarteborg. Tittade till den gamla platsen där. Så nu var nästan belagd med virke. Men jag skulle kunna stå där jag ville. Men jag stod i en folkvagn en bit ifrån där. Som tydligen någon som hade en stuga lite längre fram. Så kom en annan som var ute och åkte på en liten moped. Och en som bodde i ett torp en bit ifrån det. Och vi kom hit och talade med varandra en stund där. Och talade om Göteborg och jag bodde i Slottsskogen och sådär. Han sa att han bodde en bit ifrån där, på 100 meter i ett torp. Han och familjen. Och han hade jakträttigheter där och det ena och det andra. Och han skulle slå hus som inte kom in och så där vidare. Så han var bara trevlig att prata med. Thank you.
Ja, hej. Idag har vi den 12 på lördag. Och klockan är 5:50 faktiskt på eftermiddagen. Om man ska börja då i rätt ände så var det ju väldigt lyckat där borta på övernattningen där jag låg vid Tornens Hede där. Det är som man har lite hjul omkring sig med ett bilar som kommer bakom tränar där, och det är inte alldeles tyst eller. Tack vare klockan här så var det lite hemkänsla faktiskt. Nå ja, jag kom igång så där vid 8:30 tiden. Jag körde tillbaka till Tornens Hede där då och skulle in på det där nya som jag inte hade sett tidigare. Och detta stället det var ju då, ja, det är sådana här höga stenar som är nedskjutna i jorden, och på ett ställe så är det 4 stycken i bredd. Det var ganska ovanligt, inte sett för. Tog ett par bilder på dem där. Och jag har väl en 33 tagna kort på kameran, så det lyptar väl åt framkallning snart. Ja, sen fortsatte jag då. Så kom fram till Dals Ed. Där parkerade jag och åt middag där på en bar. Köttbullar. Och sen körde jag då vägen till Bengtsfors. För då kommer jag hit till detta här nu där jag ligger. Det korsade stället på kartan. Och det har varit sammanlagt cirka 3 gånger tidigare. Jag tänkte då kanske det är mycket turister och snurrar, så att de lägger beslag på den här platsen. Så jag var här rätt tidigt. Jag var här redan vid 2:30 tiden. Det här är ledigt som med det, så att. Men jag ser ju det att det ligger turister nästan i varje buske. Nå ja, det har varit muligt idag faktiskt. Ingen sol. En aning stänk på framrutan har sett, men det har inte blivit mer. Och det blåst har också gjort lite. Och det är kyligare idag än det var igår. Men det går an när man kan hålla sin egen temperatur i bilen. Så det är bara fint. Jag har plockat smultron en hel del. Jag skulle tro att det blir ett par nävar om man lägger ihop dem. Hela jag har stannat till, nu finns det en hel del ute efter vägkanterna. Jaha, som sagt var, jag drack kaffe för en stund sedan. Och det felas inte saker och ting. Det är konserverade päron och persikor och saft och juice och det innan man är tredje, så det är, men det är inte bra att dricka för mycket heller. Ja, hej. Och det var dagens rapport. Sen dagen den 13, dagen efter igår. Och idag har jag tagit det lätt. Jag har kommit fram till 17:45 på kvällen. Och i morse när jag gick upp så var det solen som väckte mig. Även veckaklockan som stod på 7:30. Och det var ju ingen orsak att jäkta, utan jag tog det försiktigt och vackert och åt lite havremöst, och sedan drack jag inte kaffe. Sen läste jag färdigt den där boken som jag hade börjat igår. Och det var lagom temperatur också, det var cirka 20 grader. Natt var det ju lite kyligare, det var bara en 11 någonting. Men det gick fint. Och jag var kvar här som sagt och tänkte att ta det lugnt idag. För jag stannade väl över söndagen i alla fall. Som sagt var jag. Jag har inte glömt att tala om den där spritgrejen som jag var med om igår. Strax efter det var tid så stannade jag till och skulle svänga på vägen. Körde in på en liten biväg och skulle
vända bilen så såg jag någonting som blänkte bort mellan furustammarna. Och jag undrade vad det kunde vara för någonting och jag gick ut och gick in i en stig. Och där låg ölbörkar som vanligt till vänster och höger. Och när jag kom fram då inne 15-20 meter så låg det en stor plastdunk full med vin eller sprit. Och bredvid det låg det en stor kassa med buteljer, delvis fyllda, delvis tomma. Och det fanns lösa korkar bredvid också. Och jag undrar vad det kan vara. Jag antar att det var någon slags påfyllningsstation för sådana som ville köpa. Och då var det någon som hade lagt lagret där och skulle fylla på efter, efter vad de ville ha, de olika kunderna. Det var alltså inte en raggargäng som hade ett lager, så jag tror. Jag tog i alla fall och hällde ut det, så fanns det plastdunken där på marken. Och det luktade ju väldigt där omkring, men det var ju inget att bry sig om. Det var inte människa i närheten där. Så att de blev lite långa i näsan eller när de fick syn på det här, antar jag. Jaha, äntligen en dag med lite solsken. Och jag tyckte det var bäst att utnyttja den på något sätt efter allt regnandet och sittande hemma hörande på OS från Moskva förstås. I alla fall så körde jag ut idag. Klockan var 12. Jag körde söderut till Varberg. 153 där till vänster. Och jag kollade platsen vid Hjälteri där. Och den var orörd. Ja, sen körde jag därifrån till den tidigare campingen. Där jag legat tidigare, vid övre Hjälteri alltså. Och klockan var cirka 4:15 när jag kom hit. Jag ska fixa lite te. Jag tänkte köra med te den här gången. Det ser bli skönt. Det har varit rätt, ganska varmt då, så det är nu att köra. Jag har också satt upp den här transiven efter sjuan. Kopplat in i cigarettuttaget och det gick fint. Jag har också med mig den lilla batterieliminatorn till kassettbandspelaren som jag kör på 12 volt nu. Det är en liten aluminiumbox som jag har byggt ihop. Och här verkar det trevligt och snyggt omkring mig fortfarande. Och återkommer väldigt senare.